Om vi tittar på jämställdhetsarbetet och utvecklingen i Sverige, har vi inte kommit ganska långt ändå? Ja, alltså allt är ju relativt. Det är klart att det har hänt någonting de senaste 100 åren om du vill, eller de senaste 20 också för den delen. Och om vi jämför med omvärlden så har vi kommit längre än många andra länder på många områden. Och det är bra, det tycker jag man ska framhålla. Men det hindrar inte att det är väldigt mycket som återstår. Vi har fortfarande ett samhälle som inte är jämställt. Och det kan man se på alla möjliga områden. Arbetslivet, hälso- och sjukvården och så vidare. Så man kan absolut inte slå sig till ro och säga att nu har vi kommit fram dit vi vill. Utan det är mycket jobb som krävs. Du har tidigare talat om det passiva motståndet som finns. Att folk vill men det gör ingenting i alla fall. Mm. Vad är det som hindrar dem? Ja, dels är det naturligtvis slentrian eller vad man vill kalla. För vi lever i ett samhälle där det har blivit vardag att mönstren ser ut som de gör. Och att kvinnor, för det är ändå kvinnor som är de som är underordnade männen. Vi är vana vid att det är män som går före i utvecklingen på arbetsplatserna och så vidare. Och vi ser inte det alltid som diskriminering eller som en brist på jämställdhet. Så det gäller verkligen att vara skärskåda sig själv och sin absoluta närmiljö. Och sen måste man bestämma sig. Antingen så kan man säga att jag tycker det får vara som det är. Eller också, jag vill inte detta, jag måste bidra själv. Ja, ibland har jag sagt så här att när man vaknar på morgonen så kan man tänka så här. Ja, det finns kvinnor och det finns män. Och nu idag när jag fattar beslut på jobbet eller när jag gör det ena eller andra. Får det någon betydelse för kvinnor respektive män? Om man har det med sig. Det kan låta storvulet, va? Men det är faktiskt någonting, det är ett verktyg man kan använda sig av. Har du fler verktyg eller tips? Därför att jag kan tänka mig att många återigen då vill men vet inte riktigt hur man ska hantera detta. Alltså det finns en efterfrågan på en verktygslåda eller en checklista eller vad man ska säga. Men svaret är egentligen att alla vet bäst hur det ser ut just på deras egen arbetsplats, just i deras skolmiljö, just i deras idrottsförening. Så att tipset är inte, man kan inte komma längre med ett grundtips än att se hur det ser ut och sen bestämma det för att påverka.